Och sen till då rullar vi. Du, förresten, är det okej att jag tänder en cigg här inne? Alltså, är det okej om jag röker? Hallå? Ja, det är okej. Hej, jag heter Shanti Rooney och jag är skådespelare. Mina uppsatser från högstadiet håller på att falla i glömska. Men tillsammans med er lyssnare vill jag blåsa nytt liv i dem. Det här är berättelsen om droger och rus. Han har druckit 2 folköl. Alkoholen har inte börjat verka när han sträcker sig efter snusdosan på bordet. Han är 15 år och ska för första gången prova snus. Han lägger den bakom läppen. Det bränner till. Och han lutar sig tillbaka i soffan och blundar. Blodet rusar genom blodådrorna. Huvudet känns lätt, som om det plötsligt fyllts med helium. Och utan att behöva göra den minsta ansträngningen så ställer han sig upp. Han ställer sig upp på vardagsrumsbordet. Alla andra på festen tittar nyfiket på, medan han inlevelsefullt börjar surfa. Han känner saltvattnet i ansiktet och han hör bruset från vågornas bränningar i öronen. En jättevåg och han kastas ner på golvet och hamnar bland koraller och bläckfiskar. Bläckfiskarmar som tar på honom. Armar som tar av honom kläderna. Naken ålar han ut i köket. Han lägger sig på rygg. Och bland alla ansikten får han syn på den vackraste sjöjungfrun. Och han spänner ögonen i henne. Jag vet inte vem du är, men jag älskar dig. När jag blundar är du den enda jag ser. Och jag vill aldrig mer öppna mina ögon. Om jag kunde plocka ner solen och månen skulle jag göra det och ge dem till dig. Vill du tillbringa resten av ditt liv med mig? Men han hinner aldrig höra sjöjungfrun svara. Till nästa ögonblick så slocknar han. Han är 15 år och har just haft sin första snusfylla. Och han kommer göra om det nästa helg. Och nästa. Tills någon säger att han spelar över och måste skärpa sig. För man blir inte sådär av snus. Och då kommer han att drabbas av en fruktansvärd skam. Min fråga är, hur ska vi kunna hjälpa ungdomar och informera dem om vilken effekt droger har och inte? Det undrar jag och många andra. Du kan dra ner pianot nu. Alltså, när jag läste upp det här för klassen så blev alla engagerade i frågan. Och då, vi började trycka ut så här informationsplan om nikotin och ge det till sjuorna så de inte ska göra det här. Vi kollade vad jag fick för kommentarer på dem. En stark 4, kul! Du behandlar ämnet droger på ett mycket bra sätt och belyser en problematik som jag aldrig tänkt på. Jag hade en tjejkompis som spelade över och någon borde ha sagt något åt henne men vi visste inte vad vi skulle säga. Det här är något för hem och skola att sätta tänderna i. Bra Shanti, med tänk på stavningen. Bra Shanti, vill vi ta en tagning till? Du sluddrar i lite. Nej, däremot så behöver jag en askkopp så att jag kan få fimpa. Ska jag behöva köra upp fimparna i röven på dig? Okej, jag ska hämta en.